Nu ska du få se 3 Fendt-traktorer som jobbar hårt i flisbranschen. Det är 1050, 1042 och Lillfendt 939. Nu är vi i Åtvidaberg i Östergötland. Ja, jag heter Torbjörn Hägerklev och företaget heter Hägstadgård AB. Och vi är på Baranit Adelsvärds marker nu och flisar i Åtvidaberg här då. Och vi har en fin golfbana i närheten där, så att snygga till här nu då. Här är Fentar då, och till flishuggen går den 1050. Och till transport har vi en 1042 med en metsjö vagn efter, treaxlad. Och en 939 med samma vagn, en metsjö vagn där också. Ja, de kan vi säga är nyinvesterade då, för den här säsongen. 1050 då går han ju för flishuggen och han är ju på 525 häst. Det är ju så här, årsmodellen är 17 på en och vi kör cirka 2000 timmar om året. Det kanske går något mer också, men det är omkring. Men han sitter ju på flishuggen, vi kör året runt då, med den. Vi kan säga, det känns skillnad för att ha lite att jämföra med den jag hade innan. Och motorn i Fenten är ju lite segare, han håller i lite längre där. Och bränsleförbrukningen är ju bra mycket lägre i Fenten. Och den här då är det ju en manmotor i också då. Den förra hade vi katt idag. Jag måste säga, den här Fenten har vi ju inte haft några bekymmer. Han har gått prickfritt sedan vi startade då, 2017 där på, i oktober. Och flishuggen som vi har bakom, det är ju en 793 heter den, Jens då. Och den har jag haft sedan 2017 i januari. Vi får i 65 cm i alla fall. Det har vi då först 1042 då, en Fendt, och den är ny nu i februari 2019. Och de går ju cirka mellan 700-800 timmar om året då. 800 blir det säkert. Och där har vi då en metsjövagn efter. Som ja, vi kan säga, det är ju lite byggt för transport då. För det är bra hjul där, det är ju, men det är 22,5 på idag där, så att han går lätt på vägen. Vi har lyftbar framaxel och en av vagnarna har vi tvångsstyrning på, annars är det bara låsbar axel bak då.